61, 16. Vi har formen y är lika med 3x är där med 1. Vi har a där. Beräkna y, då x är lika med 5. X är lika med 5 där. Så har vi y är lika med 3 multiplicerar med 5 är där med 1. Har vi y är lika med 15 är där med 1. Så y är lika med 16. Och i b, bestäm x så att y är lika med 31, så y är lika med 31. Så har vi y är lika med 3x, a där med 1. Y är 31, så är lika med 3x, a där med 1. Som ni ser, det är ekvationslösning igen. Minus 1 där, minus 1, så har vi 3x är lika med 30. Den här är 0. Så har vi, dividerar vi båda led med 3. Så har vi 10 är lika med x.